Jag ska ut på prärien. Det är alltid lite häftigt. Få stora vidder. Känns bullshit faktiskt. Den här. Till en bil som också på prärien sa sitting bull. Är du här igen? Ja, jag träffade en ko, sa oxen. Så nu mår du tro att nu är jag riktigt kär igen.